Ja, hej och hjärtligt välkomna till Instagram-sidan Meyer Archery. Det här är ett lite nytt projekt jag har. Det jag tänkte jag skulle försöka sprida lite entusiasmen. Vad jag har fått gå igenom när jag kommit in i bågskytte. Men också prata mycket om det här, det jag kallar att ge mig själv chansen att lyckas. Hur jag har approachat bågskyttet. Jag är inte speciellt bra egentligen på bågarna och bågskyttet. Men mitt tävlingstänk runt omkring kommer jag prata en hel del om och visa en hel del vad jag gör här efterhand. Och just det här att kanske hjälpa dig också att lyckas på tävlingen. Vi är massa skyttar som det går bra för på träningen. Men just att få fram det här så att du lyfter dig själv på tävlingen. Det hoppas jag kunna sprida lite grann här. Det kommer handla om fysträning, det kommer handla om gymmet, det kommer handla om tänket. Utrustningen, hur peppar jag mig inför tävling, men framförallt hur himla kul vi har i bågskyttet. Vi är på min lilla privata träningsrange och faktiskt har vi två stycken rådjur i bakgrunden här som inte är 3D-djur, så det är alltid lite kul att se. Hoppas ni kan följa det här lite, jag ska uppdatera någon gång i veckan i meningen och lite tävlingsreferat också filmande. Välkomna!